vi köra igång här. Vi kör lite soundcheck. Det hörs det bra där uppe nu? Jättebra. Hör ni, varmt välkomna till Huddinge. Jättekul att det är så många som har hittat hit till oss den här lite kulna måndagsmorgon. Mår ni bra? Härligt. Vilken uppslutning på det här. Jag tittade lite grann på deltagarlistan och blev djupt imponerad vilken kompetens som sitter i det här rummet. Det var nästan så här, kände att jag kanske skulle ha en jobbannons här uppe. Huddinge är ett jättetrevligt ställe att jobba på. Vi behöver mycket bra folk. Nej, men skämt åsido. Jag heter Roger Höglund. Jag är IT- och kommunikationsdirektör här i Huddinge. Jag blev ombedd att öppna upp den här viktiga konferensen. Och som jag har förstått det hela så är det här ett område som är ganska nytt för många. Och det finns ett stort intresse att fördjupa sig. Och jag tror att programmet idag kommer ge väldigt mycket för många av er. Men det är också kul att berätta lite grann om platsen som ni faktiskt är på, Huddinge. Är det någon som bor i kommunen? Ja, titta. Några stycken. Ja, då vet ju ni ungefär. Men många känner ju inte till Huddinge. Och den här bilden här uppe, det är faktiskt från ett hus i Flemingsberg, Studentskrapan. Vi håller på och bygger oerhört mycket i Huddinge kommun. I och för sig, många kommuner gör ju det. Men just Flemingsberg är ett sådant här starkt tillväxtområde. Men jag berättar lite grann om kommunen inledningsvis och sen kommer in på lite mer detaljerade saker. Men då har ni en aning om vilken kommun ni i alla fall befinner er i. Det här är våran säljpitch kan man säga, när vi marknadsför kommunen eller hur vi, när vi presenterar oss så för externa intressenter. Huddinge är, kan man säga, en naturkommun. Vi är till ytan ganska stor. Det finns, jag vet inte hur många naturreservat, det är 17 naturreservat i kommunen. Och vi marknadsför oss egentligen väldigt starkt som att vi är nära Stockholm, men det finns också mycket som händer i kommunen. Men en fantastiskt tillgänglig natur. Så friluftsliv i Huddinge, det är någonting som vi är stolta över och som vi säljer. Och det här är från Orlången. Vår vision tycker jag är spännande att ändå nämna. För det kanske ändå tangerar här lite grann. Vi vill vara tidigt ute. Vi vill ha en ledande position i länet. Men vår vision är ju att vara en av de tre mest populära kommunerna i Stockholms län. Att bo, besöka och verka i. Så det är liksom vår ambition. Man kan säga så här att vi har en liten bild för det här. Det är den här pallplatsen. Oavsett vad vi ska jobba med i Huddinge kommun, om det är skolans resultat eller om det är snöröjning eller om det är IT-relaterad verksamhet, så vill vi vara på pallplatsen. Det är vår målbild för vår verksamhet. Den funkar ganska bra, skulle jag vilja säga. Och vi mäter oss ganska ofta mot hur vi ligger till just i länet. Ibland får jag frågan, ja, men vilken plats ligger ni på då? Och jag har försökt göra en väldigt, väldigt komplicerad ekvation. Det går inte. Det finns en tidning som heter Fokus. De gör en sån här mätning varje år på Västerbo. Har ni sett den någon gång? Där brukar Huddinge hamna någonstans. Ni vet, det är 26 kommuner i Stockholms län. Vi brukar hamna runt 13-14 plats där. Så där måste vi jobba på lite grann. Men i många avseenden så ligger vi faktiskt på pallplats. Till exempel årets friluftskommun, årets naturkommun. Och kanske inom det här området också skulle jag nog säga att Huddinge är ledande. Så att det är en spännande kommun att jobba i. Ett problem som vi har i Huddinge, det är själva geografin. Som jag nämnde så är Huddinge till ytan ganska stort. Och många av de platserna och orterna som vi har i kommunen är inte direkt kopplade till kommunen. Så det är ett av mitt uppdrag faktiskt, eller ett av mina uppdrag att försöka koppla ihop. Om man tar till exempel Flemingsberg, som är södra Stockholms starkaste växande stadskärna. Det är väldigt få som kopplar ihop det med Huddinge. Och det är ett problem för oss. Samma sak i Kungens kurva. Många tror att det är Stockholms stad. Men det är det inte, det är Huddinge. Och sen har vi andra spännande ställen. Vi har Flottsbrobacken, Stockholms högsta skidbacke. Ligger också i Huddinge och så vidare. Så det är ett uppdrag som jag har att försöka koppla ihop kommunikationen kring själva begreppet Huddinge. Men det är en stor kommun och många spännande platser att vara på. Så. Nu befinner vi oss i Huddinge centrum. Då. Ja, vi är 107 000 invånare. Ligger i runda slängar på 13-14 plats i landet i storlek då, befolkningsmässigt. Så. Och det går ju väldigt snabbt för många kommuner. Det är tillväxt överallt. Men det är en stor kommun. Det är bara Stockholms stad som är
här i länet och större än Huddinge. Vi har ju några kommuner som är på G, både Botkyrka och Nacka växer ju väldigt mycket. Tittar vi framåt här så om det här håller i sig, vi vet ju inte hur det går med konjunktur och sådana saker. Men jag skulle nog säga att vi kan räkna med att det är ungefär 150 000 invånare här, om inte så avlägsen framtid. Och det påverkar naturligtvis hela den kommunala verksamheten. Det påverkar det här som vi gör i det här rummet. Alltså det handlar om hur vi möter våra invånare, hur vi kan hantera våra digitala tjänster på ett smartare sätt. Det är mycket snack nu om att den offentliga sektorn inte riktigt har finansiering, har inte riktigt råd att göra allting som krävs för att möta befolkningsutvecklingen. Och då kommer den här typen av initiativ i fokus. Det är jätteviktigt att vi har smarta arbetsverktyg och att vi kan möta våra invånare, men också jobba internt på ett effektivt sätt. Oerhört viktigt. Vi kommer inte klara det här uppdraget annars. Ja. En liten kul, jag hittade en bild här. Jag vet inte hur många av er som kommer i kontakt med samhällsbyggnad till vardags. Är det någon som gör det? Anders Abel, du gör det. Jag förstår det. Nej, men vi har tittat lite grann på när en kommun växer. Det här, jag tycker man kan ha med sig det lite grann. För det har ändå viss betydelse för förståelsen av våra tjänster och annat. Och det här är ju inte som det kommer bli exakt i verkligheten. Men vi ska alltså bygga 20 000 lägenheter eller bostäder inom... Ja, vad handlar om? 10-15 år. Och då får man den här effekten. Vi ska alltså se till att det kommer hit 122 butiker. Tre gymnasieskolor ska in i kommunen. 75 barer, restauranger, kaféer. Bibliotek, 5 stycken. 35 förskolor. Då kan ni ju tänka liksom, när vi redan idag har lite svårt att få in personal till förskolorna. Vilka utmaningar det här innebär. Och så vidare. Visst är det spännande att se. Och det här har ju också, då, också bäring som jag sa på det som vi gör här egentligen. För att, okej, det är en bredare fråga med digitalisering och hur vi jobbar smart tillsammans. Hur man jobbar ihop med system och så vidare. Men allt hänger ihop, tänker jag. Vi måste alla jobba med smarta arbetssätt. Och det här som vi pratar om idag tycker jag är ett bra exempel på smarta arbetssätt. Göra det enklare för alla. Förtjänar att nämnas tycker jag också lite grann. Det är vem som finns här i kommunen. Huddinge är en av landets yngsta, får man säga så, kommuner. Det finns bara, jag tror att Sigtuna har en lite yngre snittålder på befolkningen. Så. Men Huddinge är en riktig barnfamiljskommun. Det är jättemånga barnfamiljer som flyttar hit, föds många barn och så vidare. Och det ställer ju också krav naturligtvis på den kommunala servicen i den lägre åldrarna. Nej, men det här är spännande tycker jag, om det här med att vi är så en ung befolkning. För det gör också att det är lättare, skulle jag säga, att komma ut med nya tjänster. Och det är också lättare att implementera nya arbetssätt i organisationen. Som kanske delvis har att göra med det vi ska prata om här idag. Så det är en fördel för Huddinge. Men sen har vi också en mångkulturell befolkning. Jag har ju själv bott i Stockholm hela mitt liv nästan. Har bott på norrort och västerort och söderort. Och jag tycker Huddinge är lite kul så där, för att om man tänker Täby till exempel, där jag bott i många år, har inte samma bebyggnadsstruktur. Här i Huddinge kan man till exempel ta en promenad bortåt, ska vi säga, Vistaberg här. Då kan man se röda små hus, här traditionella. Så kommer ett marmorpalats, okej, okay. Ja, och så går man vidare. Alltså det är en väldigt varierad struktur i kommunen. En väldigt spännande kommun så. Och ja, det gör oss lite speciella tycker jag, att det är den här öppenheten. Vi har 45 000 arbetstillfällen i kommunen. Jag ska inte gå in jättedjupt på det så. Men det är ändå kul att känna till. Och jag kommer in lite grann på det med detaljhandel och så vidare. Den största arbetsgivaren är ju då Karolinska Huddinge. Det som alla till vardags kallar Huddinge sjukhus. Det som gör att folk går av i Huddinge station istället för Flemingsberg station där Karolinska ligger. Det är ett pedagogiskt problem som jag försöker jobba med faktiskt. Jag tycker det kanske heter Huddinge centrum här möjligtvis. Då. Men det är alltså det är rätt många. Sen kommer ju faktiskt kommunen med rätt många anställda. Och sen så har vi IKEA, Södertörn och
Delicato, de som gör dammsugarna, vet ni. Ska vi prata lite grann Flemingsberg också. Det är bra liksom att känna till, tycker jag. Det här är ju södra Stockholms och kanske Stockholmsregionens viktigaste noder som nu utvecklas. Tittar vi kanske 15 år fram, det är nästan overkligt, men vi pratar en stad med 70 000 invånare. Det kommer hända oerhört mycket här, och det växer, hela det akademiska centret växer. Men det som är spännande just nu i Flemingsberg är bostadsbyggandet. Så nu byggs det ju bostäder, både hyresrätter och bostadsrätter. Så det kommer bli en egen liten stad. Jag tror det kommer på sikt växa ihop med Huddinge centrum på lite längre sikt. Så det är stora saker vi pratar om. Så att glöm inte bort Flemingsberg. Kungens kurva är ett annat så här område som ändå tycker jag förtjänar att nämnas här. Så 30 miljoner besökare, största besöksstället egentligen i Skandinavien. Det är en jätteplats, och lite utmanad av Mall of Scandinavia och Barkarbystaden och sådär. Men Kungens kurva är fortfarande störst, helt enkelt. Och där blir jag faktiskt lite förvånad. KF planerar ju ett stort bostadsområde nu i Kungens kurva. Och vem kunde tro det för några år sedan, att man skulle kunna bygga stad? Och gå gärna in om ni är intresserade, för att det är lite så här en, jag ska inte säga New York, men man planerar alltså kvalificerad höghöjdsbebyggelse, skyskraper liknande bebyggelse i flera kvarter. Kommer se helt fantastiskt ut. Vem kunde tro det för några år sedan? Och det ligger precis kant i kant med Gömmarens naturreservat, så ett perfekt läge. Så när spårvägen kommer sen så blir det en väldigt attraktiv plats. Det kunde man faktiskt inte tro. Så här ser jag, jag tog med en liten politisk bild faktiskt. Det kan vara kul att veta. Idag så styrs ju kommunen av en koalition ledd av Moderaterna, får man väl säga. Största partiet är dock Socialdemokraterna. Det har varit den här koalitionen nu på tredje mandatperioden, så det är ett spännande valår som vi går in i. Så. Den här målbilden vill jag också nämna för er. Jag nämnde ju visionen tidigare. Men vi har jobbat fram en målbild för Huddinge kommun som är väldigt tydlig, som nu har varit på plats i flera år. Och den är också vägledande för det här arbetet. Och det tycker jag är kul. Nu kommer ju Toralf här snart gå in på detaljer kring hur vi har jobbat med legitimationerna. Men jag tycker att det är viktigt när man gör den här typen av satsningar att de passar in i en övergripande målbild. Att man förstår sammanhanget. Så att det finns en röd tråd hela tiden mellan det vi säger på övergripande nivå och det vi gör i praktiken sen. Så att det vill jag ändå säga, skicka med att det här är viktigt då. Sen bara avslutningsvis här. Vi har gjort en grej i Huddinge kommun här nu på senare tid som jag tycker är spännande. Vi har gift ihop två avdelningar. Vi har gift ihop IT-funktionen med kommunikationsfunktionen i kommunen. Så jag är alltså chef över både IT och kommunikation. Och kommunikation menar jag inte datakommunikation då, utan strategisk kommunikation, våra kommunikationskanaler. Och det här gör vi ju för att vi har så många saker tillsammans. Vi behöver få kundfokus både internt och externt. Vi behöver jobba med digitaliseringen. Och vi behöver göra massor med saker, massa smarta tjänster tillsammans. Och då har vi duktiga kommunikatörer som kan det här. Men vi behöver också duktiga IT-människor som vet vad som krävs för att få det att hända. Så att ja, vi är lite föregångare, ska jag säga. Det blir spännande att se hur det går. Så. Men ja, vi får se, jag får återkomma. Sista bilden här. Tänkte egentligen bara säga en sak. Det är lätt att stå och säga allt vad som är bra och så vidare. Men det är en sak som jag inte tycker är bra. Och det är, jag tycker att det är lite för mycket snack faktiskt på högre nivå när det gäller digitalisering i samhället. Nu har jag ingen noll tid kvar. Nolla. Nej, men jag skulle ändå vilja säga det. Jag tycker det är fantastiskt att vi sitter här. Det är konkret. Vi gör bra saker. Vi effektiviserar. Men jag tycker nog att både SKL, jag tycker sammanslutningen av kommuner i Stockholm, jag tycker på regeringsnivå och så vidare, så borde man kunna göra mer för att förenkla infrastrukturen för kommunerna. Mycket, mycket mer. Jag tycker inte att det är rimligt att vi sitter och uppfinner hjulet. Det kostar för mycket pengar. Vi har inte råd. Så det är ett uppdrag jag tar med mig framöver. Jag kommer driva det ganska hårt. Nu låter det lite positivt igen, tycker jag. Från Ardalan Shekarabi och så vidare.
Men jag vill se att det händer någonting också. Så att, men vi gör vad vi kan, så ni är hjältar här, tycker jag. Då är min tid där ute. Ja. Men tack för att ni lyssnade. Tack! Ja, vad trevligt. Så många som har samlats här för att lyssna lite grann på sånt som har med e-hälsa att göra. Det som är den sammanhållande faktorn här, det är ju Sambi, så att säga. Och själva temadagen är ju en samlingsdag för e-hälsa via Sambi-federationen och erfarenhet runt det området. Det får ju samtidigt bäring på en massa andra omgivande organisationer och tjänster och strategiska inriktningar och så vidare. Så att vi har haft en tanke med den här dagen. Det finns kanske inte så där rasande mycket erfarenhet och ta del av när det gäller Sambi, men det finns ju ett stort intresse för att på något sätt tillhandahålla system och så vidare för e-hälsa. Och frågan är ju lite som Roger var inne på, hur når vi dit i så fall då? Och det är lite det som ligger till grund för den här temadagen, så att säga. Toralf kommer att berätta lite grann om hur vi har gjort för att i Huddinge för att skapa e-legitimationer. Själva grundstenen för att vi på något sätt ska kunna göra kunna använda e-identiteter i tjänster som finns på internet och så vidare. Om man inte vet vem man har att göra med, då är det svårt att prata om digitalisering. Så det är första steget på något vis. Men vi behöver ju, som Roger var inne på, vi behöver ju veta liksom i vilken riktning ska vi gå. Och det är lite det som är temat för dagen här då. Vart ska vi sikta någonstans? Och hur ska vi nå dit och så vidare? Och det är det som kanske de som kommer att vara talare här kommer att bidra med. Kunna få en förståelse för. Vart ska vi sikta någonstans? Vad är det för någonting vi behöver göra? Och vart står vi någonstans idag? Och så vidare. Vill återknyta lite grann till det som Roger var inne på. Huddinge generellt. Vet ni vilket som är Stockholmsregionens största turistmål? Rätt, IKEA. Man tror ju att det är Skansen eller Vasaskeppet eller något sånt där, men nej, det är IKEA som ligger i Huddinge kommun. Ja, som sagt, vi har e-legitimationer i Huddinge och Toralf kommer att berätta hur gick vi tillväga för att kunna åstadkomma det. Jag lämnar över till Toralf Nilsson. Hallå. Hallå. Ja. Toralf Nilsson heter jag. Jobbar som administrativ direktör här i Huddinge kommun. Några utav er har jag kanske stött på i något sammanhang tidigare och ni har lyssnat när jag har delat med mig utav våra erfarenheter, men förhoppningsvis så finns det några nytillkomna lyssnare som då under en liten stund ska få ta del utav våra lärdomar från införandet av den här e-legitimationen som jag bär om halsen. Och min roll i det här är då att jag var projektägare för det projekt som jobbade med införandet av e-legitimationerna, och jag är också systemägare för att förvalta det här systemet nu. Roger pratade lite grann om det övergripande sammanhanget, och det är det jag vill ta min utgångspunkt i också då, va? Det handlar om visionen, vart vi vill, och det här handlar om att vara på pallen och vara en av de tre mest populära kommunerna att bo, besöka och verka i. Om vi bryter ner det lite grann så hamnar vi i kommunens målbild som Roger också visade nyss. Och den innehåller ett antal element, och ett av dessa handlar om systematisk kvalitetsutveckling. Och det är det vi jobbar med hela tiden för att då kunna uppnå våra övergripande mål. Där faller det här med
digitalisering in som en del i detta. Vi har någonting som heter strategi för Huddinges väg in i e-samhället 2014 till 2019. Ja, det är väl någonstans på vägen fram till detta e-samhälle som redan naturligtvis är här och nu. Och vi inser att i viss mån så kanske verkligheten har sprungit förbi oss redan. Men det finns ändå ett antal bärande inriktningar i det här dokumentet som har varit en viktig utgångspunkt för varför vi överhuvudtaget ägnade oss åt det här. Den här strategin, en del av er har hemma i kommunen, och ni vet liksom vad mängden av styrdokument som florerar i en kommun, och det här är ett av alla dessa som då är beslutat utav fullmäktige, och det ska då vara vägledande för samtliga nämnder inom kommunen. Strategin innehåller ett antal övergripande mål. Ett av dessa handlar om att vi ska kunna då samverka med övriga kommuner, myndigheter, landsting och privata aktörer. Och nu börjar vi närma oss det som är då kärnan i det här. Det finns ett antal styrande principer. En av dessa handlar om att det ska vara säkert då i den här samverkan. Det finns ett antal prioriterade insatsområden. Där lyfter fram samverkan återigen. Där finns informationshantering. Där finns gemensamma förutsättningar ur ett IT-perspektiv. Det är sådant som vi har sagt vi ska prioritera när vi jobbar med att förverkliga den här e-strategin. Om vi konkretiserar det än lite mer och tittar gärna på bakgrunden varför vi överhuvudtaget hamnade i det här med att ta fram en e-legitimation, så utgår det lite grann från kraven ovanifrån, från Datainspektionen, Socialstyrelsen, som ställer då krav på att vi ska kunna ha stark autorisering för hantering av känsliga personuppgifter. Vi har det här samarbetet inom Stockholms län där vi har tagit fram de här så kallade 16 principerna som också säger att vi ska kunna ha förmågan att utge elektroniska identiteter. Så någonstans i den här härande med e-strategin som ett bärande dokument, och de här kraven uppifrån och förväntan då att kunna utfärda elektroniska identiteter, så började vi en resa med en förstudie som Christer då höll i, där vi tittade på vad finns det då för olika möjligheter om man ska uppnå de här delarna. Också på statlig nivå så har regeringen pekat ut det här med digitalisering som väldigt viktigt, Roger berörde det nyss. Det finns ett antal olika områden som har bäring på det här, hur man då ska kunna samverka mellan myndigheter, som har varit en viktig utgångspunkt. Efter att ha gjort den här förstudien så bestämde vi oss då för att ja, vi ska gå vidare och vi ska ta fram ett eget smartcard att dela ut till våra medarbetare. Och vi gjorde en kartläggning där vi tittade på vilka skulle då kunna ha nytta av det här i den egna organisationen, och konstaterade att ja, i förlängningen så är det förmodligen flertalet. För en första tanke var, kan vi begränsa det här till ett fåtal medarbetare? Nej, vi konstaterade att någonstans i förlängningen så handlar det här om ungefär 2/3 av alla våra 6000 medarbetare som skulle kunna ha nytta av det här. Och då sa vi, men låt oss då se till att alla får en sån här e-tjänstelegitimation. Eller vid den tidpunkten så fanns det inte just e-tjänstelegitimation som begrepp, utan då var det här att ta fram ett smartcard som innehöll möjligheten till stark autentisering. Som då också skulle kunna ge möjlighet till flera andra positiva bieffekter. Det nämns några här, säkra utskrift och in- och utplacering och så vidare, digitala signaturer. Vi satte upp ett antal effektmål för det här projektet. Att vi då med tillit ska kunna samverka med andra. Att vi ska då leva upp till Datainspektionen och Socialstyrelsens krav. Att vi skulle få kontroll då på att endast behöriga personer får tillgång till systemadministration, och att vi skulle då på ett säkert sätt kunna identifiera medarbetarna via ett tjänstekort. Det var det vi ville uppnå med det här projektet. Och sen satte vi ett antal konkreta projektmål också, och de kan ni ta del av här. Och utifrån detta så drog vi sen igång projektet i
sommaren 2014. Och när vi gjorde det så hade vi en förhoppning om att någonstans i början på 2015 så skulle vi vara klara. Så blev det absolut inte. Och jag tänkte berätta lite grann varför det inte blev så och vilka lärdomar man kan göra av detta. Och ni kan själva se här att det faktiska slutdatumet var i juni 2016, alltså drygt ett år senare än vi hade tänkt oss. Så att vägen dit var krokig, men nu har vi tagit oss i mål och då känns det ju bra att kunna få dela med sig lite grann av erfarenheterna. Det första vi gjorde där på höstkanten 2014, det var att vi började titta då på de här Sambis krav för tillitsnivå LOA 3. Och det var en utgångspunkt att vi skulle leva upp till det här. Och sen så fick vi börja titta på våra egna system. Vi har ett personaladministrativt system som heter Heroma, där vi då har alla våra medarbetare registrerade. Och det visade sig att där fanns en hel del att göra med detta register, därför att det var inte då vid den tidpunkten samkört med Skatteverket, vilket det numera är. Vilket gjorde att så småningom så kunde vi upptäcka att alla hette inte det man trodde att de hette. Därför att man hade skrivit in andra namn och det var ju en nyttig övning bara det, att få koll på vilka som vi de facto hade anställda i organisationen. Man kan ju, som sagt, om man drar det i förlängningen, tänka sig att det finns en del inbyggda risker att inte ha koll på vilka anställda man har. Så det var en positiv bieffekt. Och sen skulle vi naturligtvis anskaffa utrustning och så vidare för att kunna genomföra det här projektet. Under resans gång så visade det sig också då, när vi hade diskussioner med Sambi kring det här, att det regelverk som vi skulle svara upp mot gällde inte bara Sambis regelverk, utan det gällde e-legitimationsnämndens regelverk också, som då någonstans under den här resan var under framtagande. Så vi jobbade delvis mot rörligt mål, får man säga. Så vi hade många och långa diskussioner både med Sambi och med e-legitimationsnämnden kring vad som då egentligen krävdes för att leva upp till att få utfärda svensk e-legitimation. Och vi gjorde ett första försök att lämna in en ansökan då sommaren 2015. Och sen utifrån det, så när vi fick återkoppling från e-legitimationsnämnden, så insåg vi att vi var inte fullt ut redo. Så att vi tog hem det här och gjorde ett omtag. Och det dröjde ett antal månader innan vi hade klarat ut det här, att det var läge för att göra ett omtag. Och någonstans framåt, nu var jag en bild för snabb här, inser jag. Jo, som sagt var, det som skilde oss då åt när vi hade lämnat in den här ansökan var då att vi hade inte klarat ut att separera arbetsuppgifterna. Det finns krav på rollseparering, vilket betyder att det behövs många olika medarbetare som ska uppfylla de här rollerna. Vi hade då en PIN-kod som inte var tillfyllest. Vi hade ingen vid den tidpunkten som var informationssäkerhetsansvarig i kommunen. Vi hade inget ledningssystem kring informationssäkerhet. Och vi hade ingen tydlig uppföljning utav de här olika riskområdena. Det var saker och ting som påpekades i dialogen med e-legitimationsnämnden. Men skam den som ger sig, så att i januari 2016 så gjorde vi då ett omtag i projektet. Vid den tidpunkten vi bytte också projektledare och bestämde oss för att verkligen gå metodiskt tillväga för att uppfylla de krav som finns. Vi gjorde ett pilotprojekt där vi då testade tekniken. Om man nu ska få ut det här till 6000 medarbetare, så är det bra att man vet att det fungerar. Och då har vi något som heter kommunstyrelsens förvaltning, där Christer och Roger och jag jobbar. Vi är ungefär 300 medarbetare, och då tänkte vi att det kunde vara en lämplig grupp att testa på. Så att vi började med att ge ut kort till oss som då jobbade på kommunstyrelsens förvaltning och testade att tekniken de facto fungerade. Och
Sedan så delade vi upp det här i ett par olika steg där vi då rullade ut till alla våra medarbetare och så småningom lämnade vi in en ny ansökan och den ingavs i mars 2016 och då visade det sig att då hade vi hunnit mogna som organisation och få på plats det vi behövde, vilket gjorde att vi den 20 maj blev stolta innehavare utav Sveriges första utfärdarbevis då för svensk e-legitimation. Och det som då har levererats är att i den här piloten närmare 300 kort och så småningom då 5000 medarbetare som fick kort under själva projekttiden. Och vi har en omsättning, en personalomsättning som innebär att vi anställer ungefär 700 nya medarbetare om året. Det betyder att vi måste ha rutiner som innebär att så fort det kommer in nya medarbetare så måste de kunna få kort. Men det här var det som vi klarade av under själva projekttiden då fram till juni 2016. Och vi nådde då alltså 78% av de anställda, för vi resonerade som så att det var ju inte så tidskritiskt på det sättet att vi hann med allt inom projektet, utan då tänkte vi att då får de komma tillbaka till lite senare. Vi har haft ett antal utmaningar. Och bland annat då att vi bytte projektledare under resans gång. Vi fick in en projektledare som då inte hade den här personliga erfarenheten kring IT. Och det var ett ganska komplext projekt. Det hade vi att hantera. Att vi inte då hade en specifik teknisk projektledare med i projektgruppen. Det här med nivån på rollsepareringen som jag nämnde tidigare. Att man behöver många olika roller för att förvalta ett sånt här system. Det ställer krav. Inte bara det att man ska ha pekat ut en person, utan man ska dessutom ha backup, för folk kan bli sjuka om man ska ha semester och så vidare. Och då är det viktigt att man har en kedja så att inte den här utgivningen blir uppbromsad på grund av det. Vi hade under projekttiden utvecklat ett ganska starkt personberoende till Certessa som var konsult som jobbade nära oss då. I detta fantastiskt kunniga, men vi behövde ju då tillskansa oss den kunskapen så att vi själva kunde förvalta projektet. Och när vi skulle ge ut de här korten så hade vi då att förhålla oss till att våra medarbetare finns utspridda på ungefär 300 fysiska arbetsplatser runt om i kommunen. Och även om man kan tycka då med Norrlands mått så är allting nära i Huddinge, men om man jobbar på en förskola i Vårby så är man väldigt sällan inne i centrala Huddinge. Och att då behöva ta sig till centrala Huddinge för att hämta upp sitt tjänstekort innebär ju i så fall att man behöver vara vikarie och så vidare. Så vi valde då att istället ambulera och åka runt och att då sätta upp en organisation för att ge ut kort i hela kommunen. Det var också en utmaning i sig att hitta platser och transportera utrustning och annat. Ja, vad lär vi oss då utav detta? Jag har fått frågor från några andra kommuner vid några tillfällen här om man skulle ge sig in i det. Och jag brukar säga det att är man en kommun som är mindre än Huddinge så tror jag inte man ska fundera på det här. Då finns det förmodligen smartare sätt att jobba fram det här. Man skulle ju kunna tänka sig att några kommuner gör det här tillsammans. Men just det här kraven på rollseparering gör att man behöver ha ett antal medarbetare som kan fylla dessa roller och med viss typ av kompetens. Det behöver ges en hög prioritet från ledningen därför att det krävs att det finns en god insikt om varför man gör det här i hela organisationen. Man måste kunna förmedla det på ett tydligt sätt och det är viktigt att ledningen är engagerad. Ett sånt komplext projekt ställer höga krav på den som ska vara projektledare. Kanske inte att projektledaren som själv behöver ha all kunskap kring det tekniska, men däremot så behöver man vara väldigt vass projektledare och sen kompletteras av någon som kan de här teknikfrågorna. Och det är någonting som vi har lärt oss av det här projektet, tagit med oss i vår projektstyrningsmodell. Så numera när vi driver olika typer av utvecklingsprojekt som är IT-relaterade så försöker vi alltid eftersträva att vid sidan om själva projektledaren också ha en teknisk projektledare i organisationen.
Att inte bli personberoende, att redan från början ha med sig detta när man planerar projektet. Att våga, att inse att allting behöver inte vara perfekt från första start, utan att man kan ha lite trial and error trots allt, annars så blir det svårt att ta sig fram. Tydlighet i kommunikationen, återigen, varför gör vi det här, hur ska det gå till? Att kommunicera med en så pass stor organisation som vi har ställer krav. Att säkerställa att man har fasta utgivningsplatser. Vi hade funderingar på, ska vi ha flera fasta utgivningsplatser, men vi har ändå valt att enbart ha en utgivningsplats. Så det är centrala Huddinge, så de som är nyanställda nu i kommunen, de måste de facto minst ett tillfälle under sin anställning ta sig till huvudkontoret, om man säger som så, till kommunalhuset. Och där kan man få sin e-legitimation. Att säkerställa att man har en förvaltningsgrupp på plats i tid, och att den här överlämningen då från projektet till den förvaltningen, att det fungerar som det ska. Det är väl några av de rekommendationerna som vi vill skicka med oss. Nu är vi i den fasen att vi har projektet bakom oss. Vi har fått utfärda beviset. E-legitimationsnämnden har varit tillbaka och kontrollerat att det vi har sagt vi skulle göra har vi också gjort. Och fått gott betyg av det. I det här inbyggt att vi har också en revision. Så vi har externa revisorer som en gång om året reviderar vårt arbete. Och vi har en systemförvaltningsorganisation med tre olika nivåer då, där jag står som systemägare, och så finns det då en systemansvarig, och så finns det då en förvaltningsorganisation med en rad olika kompetenser på, dels på IT-sidan när det gäller olika saker kring själva systemet, och sen så finns det då på en funktion som jobbar med utgivningen, och där har vi då använt oss av det som vi kallar för kontorsservice och vår receptionspersonal som svarar för själva utgivningen. Nästa steg är ju att få mer nytta av kortet, för att än så länge vi uppfyller de kraven som e-legitimationsnämnden ställer på oss, men om vi går tillbaka till det bakomliggande skälet till att vi överhuvudtaget drog igång det här, så var det ju att vi skulle kunna samverka med andra, och den nyttan har vi i väldigt liten utsträckning kunnat ha hittills då, va? Vi hoppas fortfarande på att vi ska få den nyttan framöver, men det har gett oss en del interna nyttor, och flera interna nyttor ser vi framför oss, och vi jobbar med att beta av dem undan för undan, men det första steget var ju då att säkerställa att vi hade en utgivningsprocess som levde upp till regelverket. Där är vi hamn. Här kan ni se på bilden en av våra medarbetare som står vid kopiatorn, och det är ju inte unikt, det kan man lösa på många olika sätt, men vi har ett projekt som pågår nu kring utskrift som tjänst, och tanken är ju då att i framtiden, istället för att vi har 2000 kopiatorer eller skrivare, så ska vi då ha ett mer begränsat antal skrivare, och för att överhuvudtaget få någonting ut av denna maskin så måste man då använda sitt kort, och vad den dagen det gäller, då kan jag lova att då kommer alla medarbetare tycka att det här kortet är viktigt att bära. Vi har också satt oss för att man ska inte kunna logga in i sin dator utan det här kortet. Än så länge så är det en frivillig möjlighet att använda kortet för att logga in, men vi ser över möjligheterna att göra det obligatoriskt, och på vissa av våra verksamheter, vi har till exempel någon ny skola, där delar man inte ut lösenord, utan där så säger man att det är det här kortet som gäller, och det är klart att då blir det ju väsentligt för att kunna använda sin dator. Vi har också redan nu möjligheten till inpassering. Vi håller på att titta på möjligheten att införa single sign-on, vilket gör att man istället för att ha 17 olika lösenord då kan nöja sig med att ha kortet. Och där håller vi på att beta av system efter system för att då kunna nyttja de funktioner som finns i kortet. Så att även om vi inte har uppnått de här externa möjligheterna kring federering ännu, så tycker vi att vi har fått mycket intern nytta, och mer kommer vi att få. Men det har haft ett ganska högt pris, så tillvida att vi har lagt ner rätt mycket resurser på att få det här på plats, och det krävs resurser för att vidmakthålla det. Så att
Det är möjligt att vi hade kunnat valt en annan väg när man ska vara efterklok, va? Men nu har vi valt den här vägen och känner stolthet för att vi får vara utfärdare av svensk e-legitimation. Så att det var lite grann våra lärdomar. Om det är någon som har någon fråga kopplat till det här så går du ta de rent tekniska. Tittar jag på Christer, säkert du bättre svara på vad jag är. Men finns det några mer generella frågor så kan vi fånga dem här nu. Inte ännu, men kanske kommer. Hallå? Ja, hallå. Nu är det. Ja. Jag tänker på, nu har ju ni gått igenom det här och blivit utgivare av svensk e-legitimation. Men det kan ju vara andra kommuner som tycker att det är jobbigt att bli utgivare. Och jag tänker att vi använder Huddinge, så om vi kan låna dem. Och skulle det vara okej att erbjuda tjänster till andra kommuner? Vi har haft en liten diskussion bland några av Stockholms kommunerna kring detta, så det har funnits något visst intresse, men det är ingenting som vi har materialiserat ännu då, va? Och det som jag ser som den största utmaningen i det ligger väl naturligtvis att få till utgivningsplatser då, för att jag tror inte att man kan begära att personalen ska förflytta sig allt för långa sträckor för att hämta upp sina kort, men det är klart att om man kunde etablera fler utgivningsplatser så skulle man ju kunna ha ett och samma system för det här, det kan jag tänka mig, men vi har inte borrat i den frågan djupare. Men jag skulle däremot kunna tänka mig att om det är flera kommuner som redan har ett etablerat samarbete kring IT-relaterade frågor, att det skulle kunna vara en möjlighet att foga in en utgivningsfunktion. Då så. Bra, tack Toralf. Det var intressant. Lite som Toralf var inne på så har vi ju brottats med en del frågor under resans gång som man kanske inte direkt tänker på när man pratar om att man ska utfärda e-legitimationer och kort och så vidare. Men det är något, det som följer med ett sånt här arbete, det är ju att man måste ju se över hur man hanterar den här typen av legitimationer. Det ställer krav på organisationen i sig. Det ställer krav på hur man hanterar sin säkerhet. Som Toralf nämnde, vårt personalsystem Heroma, där hade vi ingen kvalitet på våra identiteter egentligen. Men det här projektet, det krävde ju att man verifierar sina anställdas identiteter mot ett befolkningsregister, som man kallar det för. Så det var en spin-off-effekt egentligen. Det kunde man ha gjort oberoende av det här projektet, men man kan säga att det här projektet tvingade fram att nu har vi ordning och reda på våra anställda. Vi vet vilka vi har anställda och så vidare. Projektet i sig ställde också krav på att man har kontroll på säkerheten. Att man har ett ledningssystem för informationssäkerhet. Ja, det är ju något som skrivs i alla möjliga rekommendationer och det ställs krav från alla möjliga håll och kanter att man ska ha ett LIS. Men det där är ju lätt att ducka för om det inte riktigt ställs krav på att man har ett LIS på riktigt. Och vad betyder LIS då? Jo, det betyder ju att man har ledningens delaktighet och engagemang i informationssäkerhetsfrågor. Det är jätteviktigt. Om man inte har ledningens engagemang i det, då kommer man aldrig få någon riktig säkerhet i sina informationssystem. Det spelar ingen roll hur duktig man är att bygga sakerna tekniskt. Har man inte ledningens delaktighet i det, ja, då kommer det liksom inte att få någon bäring ändå. Så
ett komplext projekt var det absolut, men det fick en massa bieffekter och spin-off-effekter som har varit väldigt positiva så här i efterhand också. Nu har vi grävt lite grann i djupet på våra e-legitimationer och så vidare. Och som Toralf var inne på så vill vi ju, alltså syftet med de här e-legitimationerna är ju ändå att vi ska kunna samverka med omvärlden på något sätt. Det är klart att det är bra att vi kan logga in säkert i Huddinge, och det är ju bra att vi kan få säkra utskrifter och så vidare. Men det är ju när vi kan börja samverka över huvudmannagränser, det är då som det riktigt börjar att ta fart. Och lite som Roger var inne på, han som introducerar här då, så det känns som att det är ifrån regeringens uttalande om att vi ska bli bäst på digitalisering i Sverige och till Huddinge som ger ut e-legitimationer. Däremellan finns det ett glapp som är, ja, som kräver liksom att någonting behöver göras för att det ska bli lite verkstad. På något sätt så behöver vi en inriktning. Vart ska vi sikta någonstans? Och där, just idag nu då, så har vi ju liksom Zambi som ett tema för hela den här samlingen. Det är system för att kunna nyttja, ja, system för e-hälsa så att säga. Och det är ju ett segment i det som vi kallar för digitalisering. Men det som är så bra med Zambi, det är ändå att det är en sammanhållande kraft för det som rör e-hälsa och så vidare. Och jag kan nog tycka att det är en av de tydligaste inriktningarna kanske just när det gäller digitaliseringen och sådana saker. Det finns flera olika sektorer, men jag tycker ändå att tack vare att det finns någonting som heter Zambi så har vi ändå en möjlighet att hitta någon form av inriktning till samverkan och så vidare. När det gäller den långsiktiga visionen om vart vi ska gå någonstans när det gäller e-hälsa. Och då har vi Patrik Sundström som ska beskriva och berätta lite mer om vart siktar man med Vision e-hälsa 2025. Det är väldigt bra att kunna ha ett mål någonstans långt där borta. Är man ute och åker båt eller seglar med båt, och man har en fyr långt där borta, då vet man liksom att dit ska vi. Oavsett om vi kryssar med båten och först åker dit och sen åker dit, så är det däråt vi ska i huvudsak. Och min förhoppning är att Vision e-hälsa 2025 ska kunna ge oss en hint om vart ska vi sikta någonstans på lång sikt. Så jag lämnar över till Patrik. Tackar. Hörs den här? Ja, vilket bra intro. Det känns som att vi har nog kryssat en hel del i Sverige hittills. Och förstås rönt framgångar, men ännu inte riktigt kramat ut det mesta. Det är jättekul att vara här i Huddinge. Jag måste säga, som norrbottning är det extra kul. När jag gick igenom centrum här i morse så såg jag att ni tydligen ska ha Jokkmokksdagarna till helgen. Alltså något förvirrande, ingen aning om hur det kommer sig att Huddinge kommun kör Jokkmokksdagar. Så det får ni berätta i pausen hur det kommer sig att ni viger 3 dagar till att fira Jokkmokks kommun som ligger ungefär 100 mil härifrån. Men det är häftigt. Det verkar inte som att någon av er är inblandad i det i alla fall. Nej. Men kolla skyltan här ute när ni går ut från Folkets hus. Patrik Sundström, som sagt, jag är programansvarig för e-hälsa på SKL. Det innebär att jag ansvarar för våra frågor om digitalisering i hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Och jag tänkte egentligen göra en väldigt bred generell inflygning på digitaliseringsområdet nu. Inleda med det och sen göra några särskilda nedslag kopplat till några liksom centrala utvecklingslinjer som vi ser inom hälso- och sjukvårdens område. Skulle vilja börja med den här bilden som på något sätt sammanfattar 4 av de utmaningarna som driver oss i vårt arbete med att just hitta en smartare välfärd. Och för er som arbetar i kommunsektorn så är många av de här utmaningarna, de är det högst relevanta. Ni känner av dem i er vardag. Ni ser där uppe till vänster att vi har en faktiskt enorm kompetensförsörjningsutmaning i sektorn. Alltså att vi skulle behöva hitta upp till 500 000 nya medarbetare inom loppet av några år om vi inte ändrar vårt sätt att arbeta i välfärden. Vi måste hitta smartare arbetssätt helt enkelt. Här ser vi digitaliseringen som en nyckel egentligen i flera dimensioner. Dels att vi
höjer, förbättrar resultaten, alltså börjar jobba smartare för att förbättra resultaten för dem vi är till för, patienter och brukare, och det därigenom frigör resurser och så vidare. Men också att vi ser digitaliseringen som ett strategiskt verktyg för att vi i kommun och landsting ska vara attraktivare arbetsgivare framåt. Jag brukar lite raljant säga att det kommer inte att funka att locka nya medarbetare och så får de ett gäng post-it-lappar och de får ett nummer till faxapparaten om personsökare. Det är inte 2017. Och vi vet att glappet idag mellan hur smidigt, otroligt smidigt vi agerar digitalt i våra privatliv och den vardag som många av våra medarbetare ställer sig för, det är alldeles för stort. Och inte minst i hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Vi som jobbar på något sätt på den administrativa, mer byråkratiska sidan har betydligt bättre stöd i vår vardag än vad de medarbetare har som jobbar till exempel på äldreboenden eller någon annanstans i socialtjänstens verksamheter. Den gula framsidan där, det är en rapport från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys. Har ni inte läst den rapporten så tycker jag att man kan läsa i alla fall sammanfattningen. Den ger en väldigt bra bild av var vi befinner oss i Sverige och var vi måste gå. I den rapporten så konstaterar man att ungefär hälften av oss har en eller flera kroniska sjukdomar. Och vi konsumerar upp till 85% av hälso- och sjukvårdens resurser. Alltså upp till 85% av hälso- och sjukvårdens resurser används av människor med kroniska sjukdomar. Och det här innebär ju att vi behöver kanske ställa om vårt system, för vårt system är egentligen designat för att möta oss sällan besökare i hälso- och sjukvården. Jag får någon form av åkomma och kommer in på sjukhuset och får det åtgärdat och sen åker hem och lever kanske sedan en relation där jag inte träffar sjukvården på 5, 10, 15 år i princip, va? Men de som konsumerar flest resurser, både hälso- och sjukvården och socialtjänsten, de har i princip en livslång relation till våra verksamheter. Här ser vi också digitaliseringen som en nyckel. Alltså dels att vi kan använda smarta digitala stöd som gör att jag själv kan få makten över min hälsa- och livssituation. Det finns ju hur många lösningar idag som helst som gör att jag kan mäta viktiga vitalparametrar och ganska enkelt få visualiserat och själv förstå hur olika livsval jag gör påverkar min hälsa, va? Det är ett sätt att minska sjukdomsbördan och se till att färre drabbas av kronisk sjukdom. Det är också så att många av de kroniska sjukdomarna är förebyggbara. Och det kan vi också ifrågasätta om det är så att vi ska lägga 85% av de offentliga medlen på någonting som i stor utsträckning är förebyggbart. Längst ner till vänster så ser ni att den här befolkningspyramiden som vi läste om i skolan när vi växte upp nu i princip kan liknas vid en befolkningsmuffins istället. Där andelen äldre liksom är degen så där som jäser över bullpappret. Och det är ju fantastiskt att vi med ändrade levnadsvanor, medicinska framsteg och allt för när blir allt fler som lever allt längre. Men det innebär också att välfärdsverksamheterna ställs inför utmaningar som vi egentligen inte har sett sedan tidigare. Och vi har ju pratat i Sverige om den demografiska utvecklingen väldigt länge, va? Men än har den inte hänt. Men det är nu det sker. Under de kommande 15-17 åren ungefär så kommer antalet människor i Sverige som lever längre än 85 plus att fördubblas. Under de kommande 7-8 åren så kommer Sveriges befolkning att öka med 1 miljon människor. Alltså glappet mellan antalet invånare i arbetsför ålder och de demografiskt betingade behoven, alltså vår befolkningsbehov av vård, skola och omsorg, liknar nu ett krokodilgap, va? Vi är otroligt många färre som ska försörja och tillgodose behoven för allt fler. Och här finns det egentligen bara tre olika sätt att hantera en sån utmaning på. Det ena är ju att höja skatter. Och då har vi våra ekonomer räknat ut att jo, men då kanske vi skulle behöva höja skatten någonstans mellan 13 och 15 spänn per hundring inom de kommande 17 åren. Va? Och det är inte aktuellt. Det andra är att dra ner kvaliteten i välfärden, och det är ju heller inte aktuellt förstås, det är ingen som vill göra det. Men det tredje vi har är att försöka att effektivisera och hitta smartare sätt att jobba. Och tittar vi historiskt så är det egentligen vid de här situationerna som offentlig sektor har lyckats ta ett kliv. Det är när vi står inför en rätt betydande utmaning eller kris samtidigt som vi bjuds på ett teknikskifte. Och det är det som är det fina nu. Det är ett antal kriser som hopar upp sig, men vi står inför möjligheten till teknikskifte i och med digitaliseringen. Den allra starkaste drivkraften till en ökad digitalisering som vi ser just nu, det är människors förväntningar. Alltså vi är vana idag att kunna agera digitalt i våra privatliv när som helst på dygnet i förhållande till vilken sektor som helst. Men när det kommer till vården och omsorgen eller offentlig sektor i stort är vi i princip hänvisade till gamla sätt. Det är egentligen det här som vi missionerar för. Var vi än vänder blicken så ser vi att digitaliseringen är den enskilt starkaste förändringskraften i samhället fram till 2025. Och jag tror att ni alla också kan vittna om det här och ni har ställt om ert liv bara på loppet av några år.
För de som tvekar på kraften i digitaliseringen så brukar visa de här bilderna. Det här är, man får ju ta siffrorna med en stor nypa salt. Det är infografik hämtad från nätet. Men det visar ändå vilken enorm kraft. Vad händer på internet på 60 sekunder? Jo, om det skickas 150 miljoner e-postmeddelanden, det görs 2,4 miljoner Google-sökningar, beställs 1500 taxiresor på Uber och läggs upp 40 000 bilder på Instagram. Jo, men och sannolikt har flera av er, och det är några av er som kanske är på någon av de här kanalerna just nu när jag sitter och pratar. Vi är van vid att vara både i den fysiska världen och i den digitala världen hela tiden. Vi är fortfarande en sån generation som skiljer på den fysiska världen och den digitala världen, men det gör ju inte unga människor. Jag har fyra barn hemma och den äldsta där som är 12, han börjar i viss utsträckning få en större grad digital identitet som han kompletterar i den fysiska världen. Det här måste vi förhålla oss till i kommun och landsting. Vad innebär den här typen av kanaler och plattformar för oss? Vilken närvaro ska vi ha där? Här har vi sannolikt enormt mycket kunskap om vad som funkar för människor. Hur människors behov, förväntningar, drivkrafter, preferenser ser ut. Hur ska vi vara där och lyssna för att ta reda på hur vi ska organisera våra verksamheter? Jag tror att de flesta av er senaste veckan också var med och bevittnade kraften i digitaliseringen i hela den här MeToo-kampanjen som gick. Alltså där kan man ju säga att egentligen Twitter, Facebook, Instagram gjorde mer för jämställdhetsfrågan än vad alla världens länders regeringar har kunnat göra på väldigt, väldigt många år. Va? Det här är längre inte bara för nöjes skull, utan egentligen varje sektor kommer att kunna välta som kull med hjälp av internet. Den här också. Är ett tecken på att det går fort. Är det någon av er som hade den här telefonen? Ja, nästan. Ja. Nej, men de såg ut så. Det här är en framsida på magasinet Forbes och det är för 10 år sedan då, 2007. Och det är dåvarande vd:n på Nokia, Olli Pekka. Och ni ser rubriken själva, Nokia, 1 billion customers, can anyone catch the cell phone king? Vid den här tidpunkten, ja men eller hur, vi garvar ju nu va, men vi förstod ju inte det här. Vi förstod ju lite som Olli Pekka vad som skulle hända. Alltså vid den här tidpunkten var Nokia ett topp 10-bolag i världen med ett börsvärde på 35 miljarder US-dollar, 7 gånger större än Apple. Vad han och inte vi förstod, det var att han om några år skulle återgå till att göra stövlar. Och Apple var på väg att spräcka drömgränsen och var på väg mot ett börsvärde på 1 biljon. US-dollar. Så det här har gått fort. iPhone, eller den smarta telefonen, lanserades ju för första gången i USA för 10 år sedan. Det innebär att de flesta av er här inne kanske fick den för 6-7 år sedan. På de 6-7 åren har ni helt ställt om era liv. Ni har helt ställt om hur ni kommunicerar, hur ni umgås med andra människor, hur ni agerar, hur ni beställer saker, hur ni sköter ert liv. Det är otroligt fort förstås. Och många av er skulle inte kunna tänka er att leva utan den smarta telefonen idag. Den har liksom blivit ett del av vårt väsen. Jag fick en sån insikt här om dagen att vi kanske behöver tänka också på att det kanske gått för långt. Jag är högerhänt och så frågade ett av mina barn, men pappa, varför låser du upp telefonen med vänster tumme? Och jag hade först inget svar. Och så kom jag på, jo, men det är för att jag ska kunna läsa när jag står och borstar tänderna. Och de 4 minuterna per dag som det. Men jag tror att ni känner igen er, va? Ibland går det till överdrift förstås, så vi behöver tänka vad vi gör. Digitaliseringen förändrar också i grunden förutsättningen för värdeskapande både i näringsliv och i välfärden. Och det här är ett av de liksom, mest kända exemplen som ni säkert har sett. Men det var ändå så otroligt talande, va? Där Kodak stod på toppen av sin karriär 1997, hade ett börsvärde på 29 miljarder och 140 000 anställda, så ett enormt företag. 15 år senare går man i konkurs och sitter kvar med 17 000 anställda samtidigt som appen Instagram lanseras och skrapar ihop ett börsvärde på 1 miljard US-dollar med 13 anställda och sen kommer WhatsApp och så nu vidare. Ni ser hela logiken. Vad Kodak inte förstod eller inte förstod i tid, det var ju att förändringskraften utanför deras organisation är så enormt mycket större än inom deras organisation. Och det är det här som händer nu. Och här kan vi säga, ibland möts jag av att jo, men det där gäller ju näringslivet, det där gäller ju inte oss i välfärden som har skattefinansierade verksamhet, så vi kan ju sitta och ta det lugnt. Va? Nej, det kan vi inte alls. Det här berör oss i allra högsta grad. Det här är en förtroendefråga förstås för våra invånare väljer bort oss.
Och även om vi ska ju säkert med all rätta vara lite mer organiserade som ett Kodak än som ett WhatsApp, men kraven för våra från våra invånare, det kommer ändå att vara att vi är mer Instagram och WhatsApp än Kodak. Vi brukar ju säga också då att unga människor, de pratar om att de vill ha noll friktion, va? De jämför inte längre till exempel den där vårdcentralen med den, eller den där socialförvaltningen med den, eller den kommunen med den, utan den bästa upplevelsen jag har någonstans, oftast med hjälp av den här, det blir mitt krav och min förväntan på allt annat. Så lika smidigt det är för mig att boka en resa, att boka ett boende eller vad det nu kan vara, lika smidigt förväntar jag mig att komma i kontakt med kommunens och landstingens verksamheter. Sen finns det den här typen av aktörer också, som inte bara förändrar förutsättningarna för värdeskapande, utan de vänder helt upp och ner på etablerade logiker. De vänder helt upp och ner på etablerade logiker. Och ni ser detsamma tema här. Uber, världens största taxiföretag, äger inte en bil. Alibaba, världens mest värdefulla onlinebutik, har inget lager. Och Airbnb, världens största förmedlare boende, äger inga fastigheter. Och det som jag tycker att vi kan ta till oss här, det är ju att det är inte så att det är ett taxiföretag eller en hotellmagnat som har eller en taxiföretag som har skapat Uber eller en hotellmagnat som har skapat Airbnb, utan det är några andra lirare som har suttit och kollat på hur ser människors behov, krav och förväntningar ut, vad levererar den här sektorn. Så direkt har de hittat ett jättegap, va, och gått in och göra affärer. Den här typen av disruptiva omvälvningar, de är ju väldigt svåra att göra i ett offentligt finansierat system som oss, för man måste liksom komma in i det offentliga. Och det men det innebär ju samtidigt att vi behöver vill vi vara med om den här typen av framåtskridande förändringar i offentlig sektor, behöver vi ju jobba för att sänka trösklarna för olika aktörer att vara med och bidra till offentlig sektors utveckling. Tittar vi lite grann på Sverige, så jag vill visa några bilder bara för att visa hur otroligt digitala vi är. Det här är i princip unikt. Det är nästan inga andra länder som når upp till de här nivåerna, så att 7 av 10 använder Facebook. Det här tycker jag är ännu häftigare. 92% av svenska tonårstjejer använder Snapchat varje dag. Ni som har tonårstjejer hemma vet att det här är varje timme, varje minut, nej, inte varje dag. Det är ett grovt understatement. Och det här måste vi också förhålla oss till i kommuner och landsting. Vad innebär det här för oss? Och jag brukar säga att det kanske inte är så att varje kommun och landsting ska ha ett konto på Snapchat. Det är lite grann som om jag går på min dotters klassdisco och vänder kepsen bak och fram. Jag blir ändå inte cool, va? Men man behöver fundera. Man behöver fundera vad det här betyder förstås. Vad den här, vilken kraft som finns i den här typen av kanaler. När jag brukar visa den här bilden, så brukar jag också jämföra med den här svenska tjejen som var med och ledde Melodifestivalen i Sverige. Är någon som kommer ihåg vad hon hette? Ung svensk tjej mellan 20 och 25. Klara Henry, ja. En som erkände att man såg Melodifestivalen, men det är säkert 15-20 till, så det är ett tryggt sällskap. Klara Henry, en ung svensk tjej, va? Hon är som ett eget mediehus i sig. Jämför man Klara Henrys räckvidd mot unga svenska tonårstjejer, alltså hon är stor på YouTube framförallt, va? Men även på andra kanaler. Jämför man hennes räckvidd mot svenska unga tonårstjejer med de 5 största magasinen som riktar sig till samma målgrupp, alltså vad det kan vara, Veckorevyn, L och så vidare, så når Klara Henry dubbelt så många svenska tonårstjejer. Och det här behöver vi också fundera på. Om vi i kommun och landsting vill stötta unga svenska tonårstjejer att fatta bra beslut kopplat till sin hälsa och livsstil, vad innebär den här typen av kanaler för oss? Vad ska vi göra? Vi ställde ett antal frågor i en SIFO-undersökning förra året till invånarna, och just om deras inställning till digitalisering i välfärdssektorn. Och då frågade vi om hälso- och sjukvård, omsorg och skolan. Och där ser vi till exempel att 68% är positiva till vårdkonsultation och behandling med hjälp av digital teknik. 3 av 5 är positiva till vård och omsorg med stöd av digital teknik i hemmet. 71% är positiva till digitala pedagogiska verktyg i undervisningen. Så det finns ett enormt sug bland våra invånare att få en helt annan digital service och tillgänglighet, och att kunna öka sin självständighet med hjälp av digitala lösningar. Men det som sticker ut är det här. Det är att det är bara 2 av 10 idag som tycker att kommun och landsting lever upp till deras digitala förväntningar, va? Och det här är ju allvarligt. Det här är ju en utmaningsbild av råge, va? Det här är inget extremt bara för kommun och landsting, utan det ser i princip ut så här också på den statliga nivån. Det är nästan bara Skatteverket och i viss mån Försäkringskassan som får godkänt också när man frågar invånare. Men även på den statliga nivån så tycker man ju inte att offentlig sektor möter upp.
Jag brukar bära med mig den här bilden och ställa mig frågan, är det lite det här? Är det lite åt det här hållet vi befinner oss just nu? Det här är en bro från Honduras, va? Och inget ont om Honduras, men de hade jädrigt otur. Den här bron var förstås perfekt designad för sitt ändamål en gång i tiden, men sen kom en storm och floden valde att gå en annan väg. Och ska vi lyssna till våra invånares liksom dom och, över oss, så är det lite så här de beskriver offentlig sektor i dagsläget. Att vi står still där som en koloss medan de går vid sidan om och vill egentligen ha något annat. Nu är vi på den här bollen, och det jag också vill visa med den här bilden, det är att vi får inte göra misstaget som Honduras och försöka gräva in vattnet under bron igen, utan vi måste ju förstås hitta sätt att organisera om oss och förbättra vårt utbud och vår service och vårt erbjudande så att det ligger i linje med vad våra invånare har rätt att kräva. Vision e-hälsa nämnde du ju, Christer. Då kom jag in på den, och det här är ju därför, det här är ju på något sätt en förklaring till varför vi vill peka ut en tydligare riktning när det gäller just arbetet med digitaliseringen i sjukvården och socialtjänsten. Den här visionen för e-hälsa kom regeringen och Sveriges kommuner och landsting överens om förra året. Den pekar ut en långsiktig bild vart vi ska någonstans. Och det jag vill, den är väldigt, om ni läser den, så den är väldigt övergripande på molnfri höjd. Men det är några saker jag skulle vilja peka på som ni bär med er. Och det ena det är att den här visionen omfattar både hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Mycket av e-hälsoarbetet historiskt har varit väldigt fokuserat på hälso- och sjukvården. Men här vill vi hitta ett sätt att omfamna hela socialtjänsten också. Vi tror ju att de flesta invånare, de struntar i om det är en kommun eller en landsting som står för insatsen. Om det är någonting vi kallar hälso- och sjukvård eller någonting vi kallar socialtjänst. Man har en utmaning kopplat till sin hälsa och sin livssituation som man på något sätt förväntar sig att det offentliga stödjer. Det är det ena. Det andra jag skulle vilja lyfta upp med den här är att det handlar inte om att vara bäst i världen på e-hälsa eller bäst i världen på digitalisering, utan det handlar ju om att vi ska bli bäst i världen på att använda de möjligheter som digitaliseringen ger. Digitaliseringen är ju inget mål i sig, utan det är ju ett medel för oss. Det blir ju förstås först när vi använder det till någonting som vi får ett värde i det. Och det tredje jag vill lyfta upp, det är att målet, själva visionen på något sätt ska vara inriktat på människor, va? På individens hälsa, individens förmåga att stärka sin delaktighet och sin självständighet. Har ni sett den här förut? Ja, några stycken i alla fall. Jättebra. Och jag kan säga, det var ju någon, jag har inga fler bilder om visionen, men jag, lite kort kan jag säga vad vi nu har gjort. Vi har ju organiserat oss rätt mycket kring den här. Då tillsammans med regeringen och de statliga myndigheterna så har Sveriges kommun och landsting organiserat sig, och vi har bildat en gemensam, kan man säga, styr- och samverkansorganisation. Allra från högst upp från ministernivå till ett antal strategiska arbetsgrupper som arbetar inom några insatsområden. Och det vi från början har sagt att kommuner och landsting och staten ska ta ansvar för tillsammans, det är de grundläggande förutsättningar, alltså infrastrukturfrågor som gör det lättare, som sänker trösklarna till den verksamhetsnära utvecklingen. På nationell nivå ska vi aldrig sitta liksom och göra hela vägen uttjänster eller jobba med sånt som påverkar mötet mellan era verksamheter och era invånare. Det gör ju ni så mycket bättre själva. Men vad vi kan göra, det är att ta ansvar för sådana frågor som vi inte kan lösa i 290 kommuner och i 20 landsting. Så därför har vi pekat ut de tre liksom insatsområdena som vi nu jobbar med väldigt hårt. Det handlar om standardisering, det handlar om regelverk och det handlar om begreppsanvändning. Så den typen av frågor som på något sätt ska sänka trösklarna för att göra den mer verksamhetsnära utvecklingen. Jag tänkte vi skulle titta på några centrala utvecklingslinjer kopplat just till hälso- och sjukvården. Det var det som jag hade tagit med mig idag. Och då skulle jag vilja börja med det här, alltså för vi kan ju digitalisera oss så mycket som helst, men har vi liksom ingen kompass, har vi ingen strategisk inriktning, inget värde vart vi ska gå någonstans, så kommer vi ju, som du var inne på, Christer, också att kryssa åt helt olika håll. Och då tror jag att vi har en kulturresa att göra i våra verksamheter där vi behöver ändra perspektiv och fundera på hur vi bäst ska kunna möta de behov vars vi är till för. Och då tycker jag Sara Riggare uttrycker det här så fantastiskt. Den här bilden är i hälso- och sjukvården, men den är lika giltig och går att översätta även för socialtjänsten. Sara har Parkinson, och vad hon säger med den här bilden, det är att hon varje år tillbringar en timme med sin neurolog, men 8765 timmar med egenvård. Skulle vi göra som vi traditionellt har gjort i våra verksamheter, då hade vi tittat på den där röda pricken, den där timmen, och tänkt hur tusan ska vi öka kvaliteten och förbättra resultatet den här timmen, va?
Det kan vi göra, men vi behöver ju titta på de här 8765 timmarna och fundera på hur kan vi från det offentliga vara ett stöd till Sara så att hon kan leva ett liv med god hälsa och bra livskvalitet. Det är det som är perspektivskiftet förstås. Och apropå det här med de digitala kanalerna, hur kan vi ta vara på den enorma kunskap som någon har som lever 8766 timmar med Parkinson, va? Hon kan ju mycket mer än Parkinson än de flesta neurologer i våra verksamheter. Det är inte våra neurologer som vet vilka de senaste kliniska prövningarna är eller vilka nya läkemedel man testar på andra ställen i världen. Det är ju Sara, eftersom att hon är uppkopplad på Patients Like Me och andra forum och delar erfarenheter med människor som har Parkinson över hela världen. Och det behöver vi ju på allvar förhålla oss till det offentliga. Hur ska vi vara där och lyssna för att ta reda på vad som funkar för människor? Så att utgå från invånarnas behov på ett tydligare sätt. Vi tror också att det finns en mycket större möjlighet för oss att utgå från vad invånare kan och vill göra själv. Och så stödjer vi och kompletterar utifrån det. Egentligen har vi gjort tvärtom ganska länge i offentlig sektor. Vi har sagt att här är vårt erbjudande. Vill du ha något annat så får du fixa det själva. Men om vi istället tar perspektivet att vi ger alla invånare som vill och kan en möjlighet att göra själv, så tror vi att vi kan hämta rätt mycket kraft. Vi tror också på att vi i större utsträckning behöver designa hela vår organisation och vårt utbud efter våra invånares drivkrafter och preferenser. Inte som vi har gjort traditionellt efter demografi och diagnos. Alltså vi är ganska snabba på att indela människor i äldre, yngre, psykisk ohälsa, kronisk sjukdom och allt vad det nu är. Men det här är ju inga homogena grupper. Utan de är ju unika alla som finns i dem. Men genom att vi har gjort så där så har vi ofta liksom då tagit en grupp och sagt så här, ja, men här har vi psykisk ohälsa. Och så har vi dragit en process har vi gjort. En process för alla som har psykisk ohälsa. Vilket ofta innebär att det funkar särskilt, inte särskilt bra för någon, va? Det är ingen riktigt som känner sig in i den mallen. Och det hamnar liksom på de som ligger allra längst ut i kedjan att kunna vara individcentrerade. Systemet, strukturen stöder ingen individcentrering, utan det får faktiskt upp till den enskilda, till exempel sjuksköterskan som säger till dig, Steven, när jag möter dig att nej, men vet du vad, jag smsar dig när provsvaret kommer i så fall. Toppen gör du, va? Men det är ingenting som stöds av vårt system eller vårt struktur, utan det är enskilda människor. Vi gjorde ett arbete tillsammans med landstingen, ett projekt som kallas för Flipp i primärvården, och tittade på hur har andra branscher gjort som har liksom delat in sina kunder, intressenter efter helt andra bevekelsegrunder än vad vi har gjort. Alltså hur har de gjort när de har tittat på demografi och diagnos? Och vi började fundera kring dagligvaruhandeln och såg att jag såg att ICA funkar perfekt för mig, ändå beter jag mig olika varje dag, va? Ena dagen så självskannar jag, nästa dag betalar jag i kassan, någon gång går hem och beställer på nätet, va? Ja, men det är klart som tusan, då får jag ha ju många möjligheter in, va? Och det blev en insikt till oss, och då gjorde vi ett sånt där segmenteringsarbete som vi kallar det, och fick upp ett antal olika, vad ska man säga, personas, va, som inte hade någonting med vare sig demografi eller diagnos att göra. Men det blir en insikt att vi ser att vi behöver tillhandahålla ett smörgåsbord av vägar in i våra verksamheter. Vissa människor kommer att vilja möta oss digitalt. Vissa kommer faktiskt att vilja ha en väntrumsvärd som vet att det är just jag som kommer in och varför jag kommer in, och så vidare och så vidare. Jag skulle vilja säga någonting om det här också. Det egentligen gäller både för hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Det här gäller egentligen all offentlig förvaltning. Vi har ju inte möjlighet, om vi vill förbättra resultatet för dem vi är till för, så har vi inte möjlighet att arbeta på samma sätt som vi har gjort idag. Man kan ju säga, eller som vi gör idag, man kan ju lite raljant säga just om hälso- och sjukvården att det är en bransch som faktiskt har blivit elektronisk. Alltså man har digitiserat sig, men man har faktiskt inte ändrat sitt arbetssätt på flera hundra år. Om vi ska vara helt ärliga, utan vi har i stor utsträckning fört in manuella, analoga processer i en digital kontext. Vi har ju egentligen gjort papper till PDF, den typen av saker, men vi arbetar ju på samma sätt. Och det här kommer inte funka, va? Om vi tänker hur vi har gjort i hälso- och sjukvården. Man går och utbildar sig så här i unga år och så vidare. Man lägger in det i huvudet. Man lär sig under hela sitt yrkesliv sen nya forskningsrön. Det är best practice, det lokala riktlinjen, det lokala vårdprogram och allt vad det där man proppar in i huvudet. Och sen i mötet med patienten så får jag patientens historia. Jag ska ta den och så ska jag ta allt som jag har lärt mig genom livet. Och så sen ska jag komma fram till någon form av bedömning och beslut om nästa steg, va? Men det här håller ju inte om vi befinner oss i en tid där den medicinska informationen snart fördubblas var 73:e dag
och att man redan idag skulle behöva 160 timmar i veckan för att hålla sig ajour på bästa tillgängliga kunskap. Då funkar ju inte det. Då måste vi ta teknikens hjälp till att kunna hantera information på ett sånt sätt som vi människor inte klarar av. Och det här exemplet har ni säkert alla sett när IBM:s superdator Watson sopar banan med två stormästare i Jeopardy. Och de, om ni inte har sett den, så gå in och kolla på YouTube på en film. Va? De har inte en suck, de har inte en chans mot den här datorn i Jeopardy. Va? Nu är Jeopardy mycket enklare kan man tycka än socialtjänst och hälso- och sjukvård. Men vi ser ju nu den artificiella intelligensen komma med tillämpning efter tillämpning efter tillämpning där den slår våra förmågor. Men det här handlar ju inte om det ska vara människa eller dator. Va? Utan vi ser också att resultatet för de flesta fall blir mycket, mycket bättre om det är människa plus dator. Va? Så det är där det mänskliga kommer in. Va? Och det är vi som kommer att behöva återföra kunskap också till den här typen av system. För vi vet, vi kan lära oss av de variationerna som vi ser i resultatet till exempel för patienter och brukare och då föra in i de här systemen. Jag ser hela den här utvecklingen som en enorm möjlighet också att ge våra medarbetare en mycket drägligare digital arbetsmiljö. Vi vet att många idag vittnar om att de system som man har i sin vardag är mer störande än stödjande. Och det är förstås inte okej, va? Men här har vi en möjlighet med den här typen av teknik att kunna skräddarsy systemen så att de i större utsträckning möter de behov som just individuella medarbetare har. Jag skulle också vilja peka på det här som en av de stora möjligheterna vi har för att nå en mer jämlik vård och omsorg. Om vi kan bygga in kunskap i systemen så kommer det inte att spela lika stor roll om jag möter vården i Bjurholm eller i Jönköping. Jag vet att den jag möter genom systemet har tillgång just till bästa tillgängliga kunskap. Jag skulle också vilja säga någonting om det här. Är några av er som har testat den här typen av lösningar? Ja, det har ni gjort. Härligt, smidigt, va? Eller hur? Ja. Och det här är ju, först ska jag säga att det är otroligt välgörande att den här typen av aktörer kommer upp. De både förstås utmanar offentlig sektor, men de inspirerar oss också. De svarar ju faktiskt på ett behov som våra invånare har och visar ju att vi har varit alldeles för sen på bollen i det här fallet från landstingens sida att kunna erbjuda den här typen av enkel, snabb tillgänglighet. Samtidigt så ser vi att det här är bara början på en utveckling, va? Och den här typen av lösningar ligger liksom lite idag utanför hälso- och sjukvårdssystemet. Det som är intressant att säga bland annat med de här två det är att de har samma liksom grunderbjudande. Jag brukar kalla det för standardärenden för övrigt friska patienter. Alltså det är inga digitala vårdcentraler med ett helhetsutbud utan det är ju någon form av avancerad sjukvårdsrådgivning. Va? Så man ser att de har ungefär samma erbjudande men de levererar sin tjänst på två helt olika sätt. Och det är viktigt att komma ihåg och titta på varför de gör det och analysera vilket man föredrar för olika delar. Om man tar Kry här nere då, de levererar sin tjänst genom videomöten. Och det är ju bra, videomöten ser vi har en ökar tillgängligheten och har en del positiva effekter med sig. Samtidigt så ser vi ingen annan sektor som har infört videomöten för standardärenden. Det är inte så att vi gick från att vara på bankkontoret till att ha videomöten med banken. Utan det vi kunde göra själva gjorde vi rätt stor utsträckning själva. Så här finns det en del att fråga oss. Är det verkligen effektivt tillräckligt att ha videomöten för standardärenden? Du och jag måste boka tid. Vi måste kunna samtidigt. Jag berättar en historia för dig. Du dokumenterar och fattar beslut. Liksom samma arbetssätt är bara att vi har stoppat en video emellan. Video har sannolikt enormt stor potential för att överbrygga geografiska avstånd, för att se till att kompetens och resurser kan färdas över liksom geografiska gränser. Stor potential för mångbesökare, för människor under rehabilitering och så vidare, men kanske inte för standardärenden. Min doktor däremot, de levererar sin tjänst på ett helt annat sätt. Det är ett meddelande baserat, alltså ett asynkront system som lite förenklat innebär att jag väljer en sökorsak, jag fyller i ett förutbestämt formulär, skickar in det i en databas. När någon gång på dygnet är någon av deras kontrakterade läkare en stund över plockar man upp min fråga och svarar på det eller fortsätter att kommunicera med mig för att få mer information.
Det effektiviserar ju på ett annat sätt, vad kan jag tycka. Vi behöver inte mötas samtidigt, är ett exempel. En annan sak med den typen av digital hantering, det är ju att där har vi spåren hela tiden. Där har vi en följsamhet, där finns det ju kunskap. Där skulle man ju redan nu kunna se, men givet den här sökorsaken så har vi 95% av fallen givet den här rekommendationen. Här börjar man ju få en grund att faktiskt kunna ta nästa steg att automatisera den här typen av rådgivning och göra den allmänt tillgänglig för oss som invånare. Att egentligen kunna sitta på vår egen telefon och göra det här med hjälp av en AI-lösning. Nästa steg från de här liksom mera vårdmötena så ser vi en utveckling mot helt automatiserade möten. För både Kry och min doktor, då är ju en hälso- och sjukvårdspersonal på något sätt i grunden, någonstans bakom spakarna. Här ser ni exempel på en lösning som är helt automatiserad, och det här kommer från USA. Det var amerikanska försvaret som ville se om amerikanska soldater som har varit ute i krig. Vad händer om man erbjuder dem en helt automatiserad samtalsterapibehandling istället för den traditionella fysiska? Och där är jag som patient där till vänster, och den mäter ansiktsrörelse och så vidare. Och sen är det en helt animerad automatisk figur som man möter och har det här samtalet med. Hittills, det är fortfarande prematurt, va? Men hittills visar resultatet att man får minst lika bra resultat här, om inte bättre, än i den fysiska samtalsterapibehandlingen. Och det kanske inte är så konstigt, för många av de personer som har använt den här lösningen vittnar om att jo, men det här är ruskigt bekvämt. Jag kan sitta hemma, jag kan vara klädd hur jag vill, jag kan slå av, jag kan slå på och så vidare. Va? Och så här ser vi också komma helt automatiserade möten, och det här ökar ju tillgängligheten till våra verksamheter på ett helt annat sätt än tidigare. Det som också är fiffigt med digitaliseringen som vi behöver tänka kring, det är att om det här är gjort på ett språk, då finns det ju inget hinder att vi översätter det här och använder det på all världens språk, va, för att kunna föra ut den här typen av kompetens och möjligheter i jordens alla hörn. Nästa liksom del av den här kedjan, om vi hade de här digitala vårdmötena eller vad vi ska kalla dem, och sen hade vi lite automatiska möten, det är att vi på egen tid i hälso- och sjukvården med mer automatiserade flöden, alltså där vi integrerar egentligen den här typen av hälso- och sjukvård i de befintliga systemen. Här ser ni den här stora mobiltelefonen, där så ser ni det brittiska exemplet som heter Babylon, det kanske är världens mest kända i dagsläget. Automatiserade hälso- och sjukvårdsrådgivning som bygger just på artificiell intelligens. Det är en chattfunktion som ser ut precis så här. Så kan man fortsätta chatta i all oändlighet. Har ni inte kikat på den? Om ni får de här, skickar ni ut de här bilderna, då ligger det, tror jag, under, om ni klickar på den här telefonen kommer ni komma till en film och kommer ni kunna se hur Babylon funkar. En motsvarande variant där som heter Ada, som gör att jag kan få ett stöd och få egentligen konstant tillgänglighet till hälso- och sjukvården. Klickar ni på den, då kommer ni också se en film hur just Ada använder sig av Amazons assistent Alexa, alltså ni vet motsvarigheten till Siri. Det är en tjej som står hemma i sitt kök och så säger hon "Open Alexa, give me Ada." Och så kommer den här digitala doktorn, om man ska kalla det, genom den här högtalaren, och kvinnan berättar om sitt problem och så vidare, och högtalaren gör en analys och matchar mot bästa tillgängliga kunskap och kommer med ett råd, frågar om jag vill boka en tid hos doktorn, ja säger jag, och Ada och Alexa bokar en tid hos doktorn och så vidare. Det här är en helt annan typ av digitalt flöde än vad vi är i närheten förstås av att införa i våra verksamheter, men det här kommer snart och det är inte science fiction. Det är förstås otroligt svårt att få till i alla delar, men det är inte science fiction. Högst upp där så ser ni en lösning som Capio i Sverige är på väg att breddinföra. Där de just inför delar av det här i sin verksamhet på deras 83 vårdcentraler. Som handlar om en automatisk anamnesupptagning. Man brukar säga att ungefär upp till 60% av primärvårdsbesöket, det handlar om att jag ska berätta liksom min historia till den jag möter. Här automatiserar man den så att man gör den innan helt digitalt. Sen har man också ett helt automatiserat triage, alltså en guidning som hänvisar mig rätt i systemet. Så den här typen av lösningar kommer vi nu att se även i Sverige. Sen skulle jag vilja visa andra lösningar. Det är egentligen inte tekniken är det som ligger i framkant, utan det som vi verkligen behöver göra är att ändra vårt arbetssätt. Vilket vi behöver göra med allt förstås. Va? Det här är ett exempel från ett projekt där jag hade förmånen att sitta i en styrgrupp. Det
handlade om att se om hur kan man bättre stötta KOL-patienter som har skrivits ut från sjukhus och stötta dem bättre i hemmet så att de ska slippa drabbas av en exacerbation och bli återinlagda och så vidare. Så att patienterna fick med sig ett digitalt kit hem kan man säga. Det var en digital våg, det var en sån här PEF-mätare, det var en blodtrycksmanschett och det var en läsplatta med ett träningsprogram där man skulle göra sin fysiska träning som är väldigt viktigt för KOL-patienter. Väldigt snabbt så visade det sig att det här var otroligt bra. Va? Resultatet för patienterna var väldigt, väldigt bra. Man kände sig väldigt trygg i hemmet att man kunde göra de här övningarna. Man kände sig också trygg med att man hela tiden kunde ha en kontakt med en sjuksköterska. Så om det var något som inte funkade med blodtrycksmätningen eller vad det nu kan ha varit så kunde man ha en sån kontakt. Man kunde också se som privatperson eller som patient, individ själv, hur ens hälsoläge varierade på den här läsplattan. Man blev också motiverad att göra den här fysiska träningen när det var någonting som mättes och faktiskt följdes upp. De här sjuksköterskorna som monitorerade patienterna, de sa att väldigt tidigt kunde vi se när hälsoläget började svikta lite grann. Och då gick vi in och stöttade upp så att hälsoläget höll sig på en bra nivå och man slapp den här exacerbationen och återinläggningen. Jag ska avsluta med den här bilden, för nu har jag pratat en massa om de möjligheter som finns. Och det vi ser egentligen är att vi har egentligen all teknik som vi någonsin kan önska oss. Den finns redan runt hörnet. Vi har fortfarande en stor utmaning att införa 15 år gammal teknik i våra verksamheter. Så det är liksom inte tekniken som är i sig som är problemet. Utan den största utmaningen skulle jag säga, det är vårt sätt, eller det är vår förmåga att ändra våra arbetssätt. Att faktiskt bestämma oss för att arbeta på ett annat sätt imorgon jämfört med hur vi arbetade igår. Va? Den typen av förändringsledning som kommer krävas för om vi ska ta vara på digitaliseringens möjligheter, den är ju enorm. Digitaliseringen kommer att stöka till det. Det kommer vara jobbigt för många medarbetare att bli av med vissa arbetsuppgifter, få göra jobbet på ett annat sätt och så vidare. Och då behöver vi ledare i våra system på alla nivåer som har de verktyg som krävs för att leva den förändringen. Jag skulle också vilja peka på tredje bulletpunkten där de ökade investeringar. Nu har vi inga siffror på kommunsidan, men vi vet på landstingssidan har vi mätt det under väldigt många år. Och där ser man ju de senaste 10-11 årsperioden så har landstingen spenderat ungefär knappt 3% av sin budget på IT-relaterad verksamhetsutveckling. Och det här är under en period som de flesta andra sektorers investeringar på det området har gått så här. Va? Men vi ligger fortfarande på den här samma nivå i princip. Vi ser att vi kommer inte att kunna spara oss fram till den här utvecklingen, utan vi måste investera för framtiden. Sen finns det en del annat där som vi ser. Det jag särskilt vill lyfta just från SKLs sida, det är att vi ser ett stort behov av lagstiftningsförändring. Där vi tycker att regering och riksdag har varit egentligen handlingsförlamade. Och vi ser att vi behöver en lagstiftning som gör att ni i kommuner och landsting faktiskt kan följa individens resa oavsett organisatoriska gränser. Vi ser att vi vill jobba mer individ- och personcentrerat, men vi har en lagstiftning som är organisationsfokuserad. Ja, nu har du hållit upp nollan där, så nu är det bäst att jag avslutar med sista bilden och säger tack för mig. Ja, tackar så mycket Patrik. Mycket intressant. Och få lite visioner om vart vi kan vara på väg i framtiden. Nu har vi planerat en liten mentifråga här. Så, jag lämnar över. Så får vi se vad det blir för frågeställning. Precis, vi vill ju engagera er som har kommit hit till oss och även för er som följer oss på livesändningen. Så varsågoda och rösta. Vi ska i alla fall komma upp till 80 röster.
ser ut som att det är ganska jämnt, kan vi säga. Det är några som är lite mer tveksamma, men ganska många som ändå tror att det kommer att gå vägen. Ja, spännande. Det som står näst på tur här nu då, på agendan, det är att vi ska ha en liten paus, en liten fikapaus. 20 över ska vi vara tillbaka och på plats igen. Och ja, under tiden så passa på att besök utställarna här ute. Ta en fika och nätverka och så vidare. Så är vi tillbaka 20 över här. Tack ska ni ha.